Då är det dags för vår första tävlande i den här gruppen, nummer 4 i programmet. Han kommer från Kanada. From Canada, Tyler Cranston. Thank you.
Princeton, Canada. Siffror vad gäller det tekniska kunnandet. 5,7, 5,7, 5,8, 5,9, 5,8, 5,7, 5,7, 5,7, 5,8. Technical merit 5,7, 5,7, 5,8, 5,9, 5,8, 5,7, 5,7, 5,7, 5,8. Thank you. May we remind the audience that it's not permitted to throw flowers on the ice. It might be nicer for you to hand over the flowers personally, perhaps. So please don't throw flowers on the ice. Och så kommer poängen för det konstnärliga intrycket. 5,9, 5,9, 5,9, 5,8, 5,9, 5,8. 5,8, 5,9, 5,8. Artistic impression, 5,9, 5,9, 5,9, 5,8, 5,9, 5,8, 5,8, 5,9, 5,8. Thank you. Vi har chansen att plocka blommor på isen här också nu. Den har vi inte alltid, och vi hoppas att